Välkomna tillbaka till Västra Frölunda IF, säsong 9, avsnitt nummer 2. Detta kommer även att bli det sista avsnittet på säsongen, och jag ska berätta varför. Så vi rullar introt och så hoppar vi rätt in i dagens avsnitt. Västra Frölunda IF, laget utifrån en stadsdel i Göteborg med knappt 13 000 invånare. Resan mot SM-guld börjar här. Nu njuter vi tillsammans med Zlatan Ibrahimovic första mål i Allsvenskan mot just Västra Frölunda. Så är det. Vi spelade ju de här matcherna sist. Eller ni fick ju se AIK, Blåvitt och Gais-matchen. Sen dess har jag spelat 12 allsvenska matcher. Tror jag det är. Ja, men precis. 12 allsvenska matcher. Det är för att efter Gais så var det ett sommaruppehåll. Då mötte vi Värnamo som är i vår serie. Och sen Baltorp, ett lag som... Som ligger nära geografiskt där jag har bott större delen av mitt liv. Men oavsett vad, de matcherna såg bra ut. Det var oväntat att vi vann mot Värnamo. Med tanke på att vi inte har varit så jäkla bra den här säsongen. Sen följde vi upp det med 7 matcher. Blir det väl. 6 matcher utan vinst. Alltså vi spelade så bedrövligt. Vi låg sist i tabellen. För att sedan möta AIK och spela lika, för de ligger också på en ganska dålig plats i tabellen. Sen vann vi mot Blåvitt, lika mot Brage. Sen vinner med 4-0 mot Häcken, det var en helt sinnessjuk match. Sen torskade vi mot Mjällby och sen vann vi mot Värnamo. Jag satt igår i flera timmar och höll på och skriva ner lite plus och minus kring alla matcherna vi spelade. Ja, alltså de här matcherna, det var katastrof. På både Kalmar och Helsingborg-matchen så var det enda kommentaren jag hade var piss. Fan, alltså det gick så fruktansvärt dåligt och jag trodde det här, den här säsongen åker vi ur. Men jag har suttit och slipat på en taktik här nu som jag hoppas kommer rädda oss och hålla kvar oss i Allsvenskan. Så i dagens avsnitt så har vi 8 matcher. Jag kommer inte spela alla on cam, utan jag kommer välja ut ett par smultronmatcher som jag vill att vi spelar. Vi kommer givetvis spela Helsingborg on cam i och med att det är sista matchen på säsongen. Och antagligen kan det vara den som avgör hur det går för oss. Slutar vi på ett allsvenskt kval så kommer vi att spela de matcherna även i detta avsnittet. Men då kommer jag nog klippa ut någon match som jag har kommenterat redan, för att jag vill inte att videon ska bli för lång. Eller när jag får feeling så släpper jag en video som är lång ifall... ni hänger med. Jag drar ut på allt för mycket. Men vi kan ju börja i alla fall att spela tillsammans mot Norrköping. Sen kan vi ta Gais. Den är viktig i bottenstriden. Och Helsingborg. Så vi kör Norrköping, Gais och Helsingborg primärt i avsnittet. Slutar vi på en 14:e plats som vi ligger på nu. Så kan vi även spela kvalet i denna videon. Men hörni, för att jag ska kunna klara av det här spektaklet och hålla oss kvar i Allsvenskan i år, så behöver jag er hjälp. Ni måste trycka på like-knappen nu. Når vi 15 likes på detta avsnittet så kommer den här säsongen att klara sig ganska bra. Annars så vet jag inte hur det kommer gå. Så ni får hjälpa mig där. Prenumerera på kanalen och likea videon. Och sen så behöver jag 2 grejer till. Det är snus och det är en Celsius. Så vi knäpper Celsiusen. Smack sa det där. Hoppas inte ni fick ont i öronen. Och så tar vi en prilla snus. Sådär hörni. Ja, och jag ska gå igenom taktiken vi har spelat. Den är lite trökig. Det är en 4-4-2 med en bollvinnande mittfältare och en med Salla. En lite rolig grej är att jag har spelat Jere som en defensiv spelfördelare eller en central mittfältare. Men han har några ruggigt fina stats som gör att han blir en ruggigt fin med Salla. Han har bra bollmottagningar, bra speluppfattning, bra positionsspel, bra passningar, bra teknik och bra tacklingar. Alltså han är en så fin med Salla. Han har gjort det så jäkla bra för oss. Kyla, bra beslut, bra förutseende och så de fysiska egenskaperna är ju som de alltid har varit. De har varit lite i och ta, men ändå bra. Så att den här 4-4-2-formationen har varit ruggigt fin för oss. Och Adam Berry spelar som en vänster mittfältare. Alltså wow. Wow, vilken spelare han är. Och sen har jag Joshua Dufus som jag vet inte om ni har sett honom. Det är en annan britt som jag har varit in i alla fall. Han är inte lika bra, men han är en inhoppare som kan göra det bra. Han är snabb. Han har bra avslut, han har bra dribblingar.
Bra spel utan boll, bra finess. Så han är, det gör inte ont att sätta in han om jag behöver honom. Verkligen inte. Och sen har jag värvat in en vänstermittfältare i Pontus Olsson. En 23 år ung, gammal, säger vad ni vill, spelare från Kalmar FF. Jag värvar han ganska billigt för 360 000. Och han är värderad mellan 600 000 och 3 miljoner. Är just nu en framgångsrik spelare i division 1, men kan bli en bra spelare i Allsvenskan. Så han har framtiden framför sig och han kan jag byta in på vänstermitten. Och om jag vill ha kvar Adam Barry kan jag dra in han i mitten. Så kan han få lite speltid. För jag vill ge han speltid, för jag tror han kommer utvecklas som bäst där. Jag tror han är för bra för vårt reservlag, trots att han är tillgänglig där. Så han får ju spela där. Men han är en vänstermitt som kan spela på båda kanterna. Men han är väldigt högerfotad, inte fel. Jajamän. Så att det är bra att ha han på vänstermittfältet. Utöver det vet jag inte om jag har gjort några mer värvningar på fönstret. Annat än det ni redan vet. Jo, den här. Santiago Rojo. Han köpte Helsingborg, höll på att säga. Elfsborg köpte han för 6,5 miljoner. Det var hans utköpsklausul. Så 6,5 miljoner fick vi införa. Det är en bra peng. Men ruggigt tråkigt att vi blir av med han, för att han är en ruggigt, ruggigt fin spelare. Men det är inte mycket att göra åt. Han gick till Elfsborg där. Annars så känner ni väl till allting. Så nu ska jag egentligen bara hoppa fram till matchen mot Norrköping. Det är en bit, så jag tänker att jag klipper fram tills dess. För ni orkar inte sitta med här när jag sitter och pillar mig i naveln och simulerar fram. Så vi ses i matchen mot Norrköping, hörni. Helvete vad jag snackar skit alltså. Så där hörni, det är dags för match mot Norrköping på hemmaplan. Och ni har redan sett taktiken, men jag vill gå igenom elvan bara snabbt för er också, för er som inte såg ordentligt. Utan det är Jannik Pandor i mål, Rankin Costello, Bergmark, Motolese och Zetterström på backlinjen. Adam Berry, Island, på yttermittfältaren, Djeri och Milovanovic på innermitten. MS Alla en bollvinnande mittfältare. KB som en pressande forward och Ken Abo som en offensiv forward. Jag har Didik Ahmad som kan hoppa in för KB eller alternativt Ken Abo, den som är kass utav dem. Men kom igen nu hörni, kan vi ta en seger hemma mot Norrköping så vore det fenomenalt. Vi är inte favoriter, det är vi aldrig. Det ska sägas, det är vi verkligen aldrig. Men jag hoppas vi kan behålla våran hyfsat fina form här nu med våra nya taktik. Hoppas vi kan sätta käppar i Norrköpings hjul och ta 3, alternativt 1 poäng. Jag hoppas verkligen vi ska kunna ta poäng här nu. Vi börjar faktiskt med en offensiv frispark. Adam Berry till KB. Men lyckas bort. Nu kommer Norrköping här istället. Kan vi bryta den mot ro? Inte riktigt än i alla fall. Nu kommer de med många röda gubbar här i Norrköping. Kaboy. Jarse. Med reservation för uttalet. Och en offensiv löpning, men den går ut. Det är en inspark till oss. Så vi klarar oss därifrån i alla fall. Vi hade en offensiv frispark och det blev ett avslut för Norrköping istället. Det gör mig lite halvnervös. Men jag hoppas och tror på våran taktik. Sen om vi vinner den här matchen, det vet jag inte riktigt. I och med att Norrköping är Norrköping. Men jag hoppas vi ska kunna ha vad som krävs för att klara oss i Allsvenskan den här säsongen. Det är verkligen mitt största och enda mål. Pandor tar den bollen fint. Den ska han ha, men det är viktigt att man tar de räddningarna. Att man gör de räddningarna man ska göra. Gör man inte det så är man som blåvitt och det går käpprätt. Men här har vi faktiskt bollen. Island, en långboll till Kenabo som såg ut offside, men han klarar sig precis där. Vi har kvar bollen. Jere, Adam Berry till Island. Och Island skjuter i ramen. Det är så nära. Det är så nära. Kom igen nu Frölunda. Det här har vi. Kom igen, jag tror verkligen på truppen idag. Jag har bra skjuts idag, hörni. Jag har riktigt bra skjuts idag. Jag hoppas att vi ska kunna säkerställa vårat kontrakt i Allsvenskan här. Motolese bryter en fint. Rankin Costello. Djeri, Rankin Costello. Blir av med bollen när han bridgar. Han lägger den framför sig för långt. Men den här måste vi ha, va? Niklas Bergmark. Milovanovic. Till Island, till Kanabo. Kan han hitta ut den till Adam Berry då? Det gör han. Och Adam Berry, vilken passning till Mamadou Kibé som bränner i läget. Jag trodde han skulle göra mål. Jag trodde han skulle göra mål. Ah. Nej, 0-0 resultatet står sig i halvtid. Vi har inte mycket bollinnehav. Vi har däremot mer skott, färre på mål dock. Så att
Det känns som en jämn match. Vi behöver hålla i bollen lite mer, men det är inte riktigt den mentaliteten jag vill att vi ska spela på heller. Så att det gör ingenting att vi inte äger så mycket boll. Så länge vi inte släpper in mål så är jag rätt nöjd med att vi inte vinner bollinnehavet. Det är inte det som vinner matcher, utan det är faktiskt det laget som gör flest mål, för den som inte visste det. Ranking Costello, kan vi hitta på någonting nu då? Milovanovic till Adam Berry som tar det så fint. Mamoru Kibé blir av med bollen. Nej. Mamoru Kibé är näst på tur att bli utbytt. Didi Gachmad ska komma in och spela. Kibé dock gör assist till Ken Abbo kanske. Det gör han, Ken Abbo. Han är tillbaka från sin långtidsskada. Nu har han i och för sig varit med ganska bra tag, men det känns så skönt att äntligen ha in Ken Abbo. Det är verkligen det som skiljer oss från att åka ner. Nu ligger vi på en 12:e plats. Braga har en match mindre spelad. Men vi ligger på en 12:e plats i Allsvenskan. Jag vill inte sluta på en 10:e plats, för det har vi gjort i 2 säsonger redan, men hur läget ser ut nu så är 10:e platsen fan ett SM-guld nästan. Vi har en frispark. Adam Berry, kan han göra mål därifrån? Jag vill att han försöker! Och vilken räddning! Alltså det är en bra frispark. Det är ingen dålig frispark. Det är inget dåligt försök. Jag vill ha hörna, så vill jag göra ett byte. Jere, kan han hitta på någonting då? Milovanovic, inte riktigt. Nu kan Norrköping kontra här. Bryter vi bollen, kan vi hålla 1-0 här tills jag gör ett byte? Kan vi hålla 1-0 här? Ska Norrköping hitta på någonting, där blir höjdpunkten slut. Då tänker jag gå in taktiken här. Jag tänker göra 2 byten. Jag tänker sätta in Didik Ashmar istället för Mamoru Kibé. Och sen så tänker jag faktiskt sätta in Oliver Vrele istället för Djeré, tror jag. Ja, spelar på 6,9. Ganska bra betyg han har ändå. Adam Berry spelar på 7,5. Han vill jag inte röra på. Hur ska vi göra här? Ska vi göra så här istället? Vi gör så, sätter in Pontus Olsson så kan ni få se honom. Jag tror inte han kommer göra något helt sjukt. Och så drar vi ner Adam Berry som en offensiv spelfördelare. Nej, jag kommer låta han spela som offensiv mittfältare på understöd. Så att vi inte spelar för offensivt nu. Jag vill att vi ska hålla i bollen. Så vi går ner på 4-4-1-1. Olsson får ni se nu. Adam Berry går in i en central roll istället bakom Ken Abbo. Hoppas vi ska kunna ha vad som krävs att hålla den här bollen. Jag tror att den här ändringen kommer att... Den här ändringen borde lösa det. Oliver Vrele är inte helt frisk från en skada och där gör de mål direkt. Norrköping, de gör mål direkt. Det är visserligen inte ett spelmål, det är inte formationens fel som gör det, men att de får en frispark där. En fast situation är det vi faller på. Jag tar ett kryss i den här matchen, låt på att säga, men nu har Norrköping bollen igen. Ska de vända på den här matchen? Då var det sista gången jag gick till en 4-4-1-1. Kan vi bryta den högt eventuellt? Där kommer en långboll till en helt ren Kaboy och Rankin Costello är nära på att ta straff. Men då gör 2-1 Norrköping, men det räknas inte, det offside, tack. Gode gud. Kristoffer Karlsson, domaren, räddar oss där. 1 poäng, vi är på en 14:e plats, vi tar oss på kval. Nu är det dock en farlig chans här, som jag gissar på att det kommer en farlig chans. Kaboy. Ska Norrköping hitta på någonting? Åh herregud, vad händer? Bort med bollen, Nils Zetterström. Det kan inte komma en farligare chans nu, hoppas jag. Herregud, bort med bollen bara. Efter det här haveriet i slutet så tar jag 1-1 med bravur. Vad är det som sker, hörni? Det är totalt sammanbrott mellan målvakter och back där. Herregud. Ja, vi har räddat en förlust i alla fall. Jag vill bara säga räddat en förlust, vi ledde ju. Men jag tar ett kryss hemma mot Norrköping. Nu som sagt kommer jag spela några matcher här off-cam. Och jag kommer givetvis bryta in ifall det är så att vi gör något sjukt. Ifall något bra händer. Annars kommer ni få veta resultaten oavsett. Men annars ses vi mot Gais, hörni. Om inte Djeré gör en bicykleta. Men ja, 1-1 är ändå ett skönt resultat mot Norrköping. Jag tar det alla år i veckan med tanke på hur säsongen har sett ut. Det är faktiskt match mot Hammarby här direkt, men händer ingenting så ses vi mot Gais, hörni. Oh my god, Island, vilken nick! Jag 1-0 mot Hammarby, herregud, det är helt stört alltså. Didik Ahmad, vi har 2-0 mot Hammarby. 2-0 hemma mot Hammarby. Pandor, du storspelar! Hörni. 2-0 mot Hammarby! Jag vet inte om ni har fått se målen, jag vet inte ens hur jag reagerar på dem. Men har jag gjort det så har ni säkert sett målen redan. Men 2-0 hemma mot Hammarby.
Alltså det är så viktigt och vi är på en 12:e plats. Det är ett poäng till Brage dock, men vi är på en 12:e plats. Fy fan vad viktigt. Alltså vi har såna problem mot han en Bunga och Pontus Lindgren alltså. Jag har samma sak i på hemmamatchen. Fy fan vad trött jag blir. Jag har så problem med de två. Nej. Hittar inte förbi Örebro. Fan, 3-0 förlust. Nej, vi har tufft mot Örebro. Så enkelt är det bara. Så där hörni. Det har blivit dags för drabbningen som kan vara väldigt avgörande för säsongen. Det är emot grisarnas A-lag i simning. En liten fras vi sa mycket när vi var små. Ja, det är inte jättevedertagen. Det är inte många som säger så. Jag har ingen aning, men guys. Match mot guys. Vi ställer upp våra bästa elva. Nils Zetterström ska spela istället för Ivan Martos. Rankin Costello får komma in istället för en smält Wennergrund som är skadad. Så han får sitta på bänken till en början i alla fall. Men annars är det bara starkaste elva. Och det är det som krävs. Det är det som krävs. Vi måste vinna denna. Vinner vi denna så känns livet bra mycket bättre. Förlorar vi så åker vi ner på en nedflyttningsplats. Och om vi förlorar och både Gais och Brage vinner så kan vi se oss passera utav båda två. Det vill vi verkligen inte. Jag vill se en betydligt bättre prestation. Ni har sett resultaten mot Hammarby och Örebro. Har ni inte gjort det så vill jag berätta dem för er. Vi vann mot Hammarby med 2-0. Förlorade mot Örebro med 3-0. Men de borde vara med på videon. Kom igen nu då. Vi har en höjdpunkt direkt här. Milovanovic, Mamoru Kibé, Motolese. Kom igen nu Västra Frölunda. Skjutsen är kvar. Djeré med en boll direkt i Island. Oj, jag håller på. Rapar här. Det är otrevligt. Adam Barry. Nils Zetterström prövar på långt då. Han går själv. Åh, han gör nästa mål. Nils Zetterström, han har jag nog... Det finns inget mål han har gjort som jag har registrerat i mitt minne i alla fall. Så att det var gött att se han äta. Men vi öppnar starkt med en höjdpunkt. Och så sitter jag och... Såhär, smeker mina händer som jag har en tendens att göra. Kom igen nu då. Kom igen! Gais har tagit tag i matchen. De har 7 avslut än så länge. Vi har bara 2. Så de har vänt på steken lite grann i alla fall. Lik i bollinnehavet. Men inte någon vidare farlig chans i alla fall. Nu är den höjdpunkt igång. Bark har vi haft problem med. Höjde mål mot oss sist. Wiklund. Han bränner. Han bränner. Och det tackar jag FM-gudarna för att han gjorde. Det hade inte varit bra. Brage vann och klättrar upp lite. Mjällby torskade också så att de ligger under oss. Ett kryss i den här matchen så ligger vi fortfarande ovanför strecket. Om inte något annat händer. Om allting ser ut som det gör just nu så kommer ett kryss räcka för oss. För att stanna ovanför strecket i alla fall för nu. Men det vill jag inte ska vara det som avgör ett kryss. Utan jag vill att vi ska vinna den här matchen. Bari är lite skadad. Ska vi se om vi kan pressa han då kanske. Så kan vi göra. Jag vet inte exakt hur det här funkar. Men Bahar är lite... ska vi säga, press alltid. Vi pressar han om han har lite ont. Det här har jag lärt mig från inverterad ytterback. När jag ändå nämner han kan jag passa på att ta en paus där och säga att helvete. Bjerkebo gör alltid mål mot oss och Bark gör alltid mål mot oss. Så det kommer bli... Gais kommer göra ett mål till idag. Men in och prenumerera på inverterad ytterback. Han har snart 1000 subs. Hjälp han upp och nå hans mål. 1000 prenumeranter. Det är helt stört för svensk FM Football Manager YouTuber. Det är så kul att se att det går bra för de som håller på med samma som jag. Det är han som fick mig börja för övrigt. Vi ska kolla här nu. Vill jag göra något mer byte? Jag vet inte. Ahmar ska in i alla fall. Amaro Kebe har spelat så där. Ken Abbo har inte spelat bättre. Men jag litar mig på honom. Ja, man har ju en liten kärlek till Knäbo som har vunnit skytteligan trots en halvdags i säsong i Allsvenskan för ett par... Förra säsongen var det. Men det bytet nöjer mig med just nu. Vi ligger på en 15:e plats i Allsvenskan. Om detta resultat står sig. Det får inte ske. Kom igen nu! Vakna! Kugga upp en offensiv. Fokusera på kanterna. Uttrycksfulla, högre tempo, press. Snälla Västra Frölunda IF, för allt klubben är värd så måste detta ske nu.
en höjdpunkt är och Guy som har bollen. Bergmark orsakar inte straff, gör ingen tabbe. Yannick Pandor, Adam Berry, Ahmad blir av med bollen. Pandor tar in på bröstet lite snyggt och herregud. Det är Hawaii nu, det är Hawaii nu, men det är Guy som etablerar bollinnehavet nu. Kan vi bryta den? Bjerkebo, Brorsson, Bark, vi har bollen. Bergmark, jag är inte borta nu. Motolesi är inte borta. Djeré, Island, hitta långboll till någon dag. Ut med den till Adam Berry. Han är fri på kanten med Kenabo lika så. Kenabo! Ken Mother Blipping Abbo. Oh, han är så fin! Kenabo. Tack gode gud, en höjdpunkt till. Snälla, låt inte vara till Geist då. Motolesi, kan vi vända på steken? Motolesi är bort sig. Isak Bjerkman är väl offside. Inte riktigt, men Adam. Yannick Pandor rädda bollen. Jag vill bara säga Adam Pandor, det är han inte. Det är en till höjdpunkt. Nu är det vi med en offensiv frispark. Vad ska Motolesi göra? Han tänker väldigt mycket. Det betyder att det borde bli en bra boll. Island, in med bollen till Kanabo som inte riktigt når det. Men han får en chans till! Han får en chans till att dra den rätt på Gais-fansen. Det får han jättegärna göra för min skull. Nu är det mycket höjdpunkter i slutet här. Det gör mig otroligt nervös samtidigt som det är spänd. En dålig pass av Island som gör att Gais kan få bollen. Isak Bjerkebo med den bryter han kring Costello. Bergmark, Island. Vad är det för långboll? Båda våra anfallare såg ut offside. Bergmark, Rankin Costello, Djeré, Island, Kenabo var han på rätt sida. Det såg nästan som det kunde vara offside. Så ja! Kenabo! Han har vänt på den här matchen på egen hand. Med hjälp av några passningar. Nu kommer då Gais här en gång till. Den bryter vi. Djeré, Costello, Island. Kan vi sätta spiken i kistan då? Kenabo ska göra ett hattrick. Han får frispark i ett ruggigt bra läge. Bror som blir utvisad, va? Det blir han. Och där måste väl spiken vara i kistan. Adam Berry ska skjuta en frispark som vi inte får se. Det får vi. Den här blir det. Gör mål nu då. Adam Berry. Kom igen. Åh, han bränner den. Men vi leder matchen. Snälla, ingen mer höjdpunkt nu. Alltså det är en så viktig match. Kenabo. Alltså det är så viktigt. Alltså den här nya taktiken. Ja. Oh. Nej, jag vet inte. Alltså jag är så glad över den insatsen. Jag är så glad över den insatsen på 12:e plats med 2 poäng ner till strecket. Det känns så fint nu. Jag är så glad att vara Frölundas manager som jag sa till spelarna. Alltså det är så fint. Kenabo, han har varit skadad. Han har gjort 15 matcher den här säsongen av 26 möjliga. Han har varit skadad i 11 matcher. Hur ser det ut här i skytteligan? Han är inte med där givetvis. Mål, kan man gå in och kolla här mer? Mamoru Kebe och Kenabo ligger lika där. Nej, Mamoru Kebe har gjort en balja mer. Men alltså kolla, det är så fint att ha 2 där uppe. Det är så fint! Och ja, hörni. Nu har vi några matcher kvar på schemat. 4 matcher närmare bestämt. Djurgården, Elfsborg, Malmö. Det kommer bli 3 ruggigt tuffa matcher. Händer inget sjukt. Jag kommer gå igenom resultatet. Så vi ses efter varje match. Och sen så ses vi mot Elfsborg. När jag kommer att vara med och kommentera de andra spelarna lite. I skymundan. Men som sagt, händer någonting, I will let you know. Det räcker med en bra insats till. En vinst till mot antingen Djurgården, Elfsborg eller Malmö. Hade vi Malmö? Det vet jag inte. Jo, Djurgården, Elfsborg och Malmö. En vinst av dem tror jag borde räcka. Men hörni, vi ses mot Elfsborg om ingenting annat händer. 0-0 borta mot Djurgården. Det tar jag alla dagar i veckan. Verkligen. Verkligen. Aj. Kenabo är borta. Det är en bit kvar till match, men och hoppas verkligen att han ska kunna komma tillbaka. Kenabo är frisk. Då ska han få spela mot Elfsborg. Ja. Där var Elfsborg i Allsvenskan tydligen. Vi blev besegrade med 1-0. Tyvärr. Men vi gjorde en bra match. Dock blev vi besegrade med en balja. Det var ju mot det laget som var Allsvenskan. Så att 1-0 i röven mot dem, inte fy skam. Nu ligger vi dock på samma poäng som Mjällby. Vilket känns tufft. Det betyder att vi kommer behöva någon vinst här. Ja.
Det börjar dra ihop sig här nu. Så viktigt. Malmö kämpar om en Europaplats. Vi kämpar från att stanna kvar i Allsvenskan. Kom igen nu, Västra Frölunda. Vilket spel. Vilket spel. Förarbetet av Djeré. Passningen från Barry. Och avslutet från Dufus. Alltså, de är så fina. Oj, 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 oj. Vi gjorde mål. Vi gjorde mål när jag höll på att göra byten. Kan jag få se det? Kan jag få se det? Kom igen då. Mamma då KB. Vi vinner mot Malmö. Vi vinner mot Malmö. Det känns så att vi har det. Vi har alltid våra egna händer nu i alla fall. Nu har vi alltid våra egna händer för matchen mot Helsingborg. Ja, det är 3 poäng. De har ju varsin match kvar att spela. Den blir ju tuff, men både Brage och Elfsborg kryssat. Vinner de sina nästa match och vi förlorar, så är det vi som hamnar under strecket. Men nu är det vår sista match för säsongen, hörrni. Förhoppningsvis sista matchen för säsongen. Annars så får vi kvala. Men jag hoppas det ska vara sista matchen mot Helsingborg. It's time. It's time. Sista matchen på säsongen. 11 ser ut så här. Pandor, Wennergrund, Bergmark, Motolese, Zetterström. Barry, Pamit får göra plats istället för Milovanovic som är avstängd. Annars är det Djeré, Island, Kenabo och Dufus som faktiskt är bättre än KB på den positionen. Så att han kommer få spela och han har gjort det bra de 2 matcherna har spelat nu. Eller 3. Förhoppningsvis sista matchen på säsongen. Det krävs ett kryss eller en vinst. Så har vi det. Vi kan kolla här. Ja, kryss kan skita sig. Men förlorar vi och Brage och Mjällby vinner, då är det ju kört. Men ja, jag hoppas vi vinner bara. Så pressen försvinner från våra axlar. Jag har dämpat förväntningarna till truppen också. Det var de nöjda med. Så spelar vi en bra match, vinner, så är vi säkra nytt kontrakt i Allsvenskan. Alltså vilken turbulent säsong jag haft. Det har bara blivit 2 avsidorna säsongen, men det är för att jag kunde inte med och visa när det gick så dåligt. Jag ville hitta en taktik som funkar och det tror jag gjorde rätt i med facit i hand. Det kändes som att jag behövde grotta ner mig lite och det hade inte varit kul på video. Så som sagt, den här lappen har hjälpt mig som fan. Jag har suttit och skrivit och analyserat och grejer. Fy fan, se vad jag har satt igår alltså. Men ja, med facit i hand så har det faktiskt hjälpt oss att komma i fas. Vi låg sist i Allsvenskan där ett tag. Och det var så jäkla skönt att råda bot på det här problemet. Hitta en formation som funkar. Hitta spelare som är nöjda. Och alltså, efter jag har hyllat alla på träningarna och kritiserat så... Alltså alla presterar så fint på träningarna nu så att jag behöver inte kritisera någon nästan. Alla har över 7,0 i betyg. Och det känns så skönt. Alla spelar bra fotboll och klubben stortrivs. Och alla runt där kring. Fina räddning av Pando där för övrigt. Här medan som sitter och köter en massa goja. En hörna till Helsingborg dock. Vi behöver bli av med den här bollen. Theo, sonen till Zinedine Zidane, spelar kvar i Helsingborg. Hans karriär gick nog inte som alla hade trott. Han har slutat i Helsingborg där, ett mittelag i Allsvenskan. Men kom igen nu. Vinner vi den här matchen så är vi säkrade ett nytt allsvensk kontrakt. Kan vi ta på någonting? Här kommer en fin boll från Gireti Abbo som såg ut nästan av offside. Men den håller kvar och du får med lång nick i ribban. Den var inte dum. Där var gött om vi gjorde mål där och där var gött om vi gjorde mål. Hur går det? Mjällby spelar lika mot AIK. AIK har faktiskt åkt ner till Superettan. Det är lite roligt får jag ändå säga. Jag hoppas inte jag har några AIK-fans som tittat på mina videos. I så fall ber jag om ursäkt. Men det är lite skönt för mig som Blåvitt-supporter att AIK åker ner till Superettan. Även om det bara är virtuellt. Så är det lite skadeglädje. Det ska jag inte ljuga. Djeré, Barry. Han har en fin passningsfot. Island, lika så fin passningsfot. Kan vi hitta in honom i mitten då? Dufus och Joshua Dufus. Han är på rätt sida och han nätar. Han gör ett så viktigt mål. Han gör ett så viktigt mål. Vi spelar ut Helsingborg den här matchen. Alltså det är så viktigt. Det är så viktigt. En höjdpunkt direkt här. Hoppas inte Helsingborg svarar. Hoppas nästan vi gör 2-0 istället. Kan vi bryta det mot ro? Ondrejka. Island bryter den fint där. Niklas Bergmark. Tillbaka till Island, tillbaka till Bergmark. Fint väggspel där, de emellan.
Pandor kan skicka upp en boll. Nils Zetterström som faktiskt har blivit han har blivit en etablerad startspelare den här säsongen. Han och Ivan Martos har bråkat lite om positionerna, men jag har nog bestämt mig för att spela Nils Zetterström där. En fin boll till Canabo och Canabo gör 2-0. Och det känns som att kontraktet, det känns som att allsvenskan bara håller på. De har halvvägs skrivit, de har skrivit västra. Och det är typ en halvtimme kvar tills det står Frölunda IF på det här allsvenska kontraktet just nu. Jag hoppas inte Helsingborg kommer där med suddigummet och bara suddar ut det. Oh, det var en liknelse jag snickrade ihop i hjärnan där, och jag är faktiskt rätt nöjd. Faktiskt rätt nöjd med den sägningen, det ska jag inte ljuga. 2-0 i halvtid, alla är överlyckliga, jag är överlycklig. Klubben går som på räls. Alltså den fina vändningen jag gjort, den fina andra halvan på säsongen. Efter total haveri. Pamic, inte Dufus. Giré. Från det här kan ni bara gå framåt. Vi har en taktik som funkar. Vi har spelare som vill spela för Västra Frölunda. Vi ska in med ännu bättre spelare. Och bara pusha mot det här. Det känns som att det är långt bort till SM-guldet. Men det går närmare och närmare. När vi har en sån här fin taktik. Vi har tagit mycket poäng de sista matcherna. Så känns det som att vi verkligen, verkligen har vad som krävs för att kunna ta oss till till toppen av allsvenskan här. Låt det ta några säsonger. Det gör mig inte mycket. Då har jag material, höll jag på att säga. Men det känns bra. Så här ska vi inte göra. Han ska upp och spela forward givetvis. Och djupliggande forward funkar bra för honom. Vi ska dra och fortsätta matchen här nu. Spelar de sista 30 minuterna. Brage och Mjällby kryssar. Mjällby förlorar. Så att oavsett vad som händer just nu så är vi säkra ett nytt kontrakt. Det är så skönt. Har jag någon spelare som ska få in och spela de sista minuterna i Allsvenskan? Det har jag. Det är Simon Bengtsson ska in och spela. Och även Pontus Olsson. Jag känner mig säker med att byta in dem just nu. Så där gör vi. Vi bekräftar byterna. Vi startar. Spelar de sista 19 minuterna plus tillägg på den här säsongen. Jag kan med stolthet säga att vi har säkrat ett nytt kontrakt. Jag vill inte. Det där, det kan inte vara jinx. Så dåliga är vi inte att vi släpper 3 baljer. Ken Abo igen. Kom igen nu då. Kan vi göra 3-0? Stänga den här matchen. Wennergrund. Hittar han in till någon då? Det gör han. Ken Abo. Helsingborg målvakten räddar. Höjdpunkten fortgår. Nu är det Helsingborg dock. Lidberg. Jag sätter mig gött här i min pinnstol. Ahmad. Till Ken Abo. Som gör ett mål. Och Frölunda. Nu har jag en thumbnail här. Alltså det är så gött. Lämna en like. Pressa like-knappen. Jag ska ha 150 likes på den här videon. För den vändningen vi gjort. Vi låg sist i Allsvenskan. 150 likes. Bara tryck. Be alla likea. Hjälp mig. Jag ska ha like-rekord på den här videon. Jag vet inte vad jag sitter och snackar om alltså. Canabo. Ska vi göra 4-0? Didrik Ahmad. Ska han avsluta det? Det gör han inte riktigt. 30, alltså kolla, 33 skott, 10 på mål, 2,6 i XG. Alltså vilken match vi gör. Wow. Och där är det slut. Där är allsvenskan slut för den här säsongen. Och jag är så jäkla stolt över min insats som manager. Alltså vilket jävla slit jag varit. Jag var så nervös, jag var så förbannad igår. Jag skickade på Twitter till Inventerad Ytterback och sa att jag var ett skogstokig och att det eventuellt blir superrätt nästa säsong. Men jag hittade en ruggig bra taktik. Vi får in 30 millar. Jag ska fortsätta utöka träningsanläggningen och ungdomsrekryteringen. Och där har vi återigen köta till oss bättre ungdomsrekrytering och en träningsfaciliteter. Det känns skönt. Arbetet påbörjas direkt och det är klart. Här ser man ju inledas och klar i april. Bra, bra, bra. Och vi ska innan vi lämnar säsong 9 gå igenom säsongsavslutningen givetvis. Nytillskott, Dufus, Adam Berry har varit otroliga för oss. Yannick Pandor har varit, alltså han har varit så fin. Han har varit så jäkla viktig. Han är värd varenda krona. Oliver Vrele har varit inte värd 5 miljoner. Tyvärr. Också är de inte så nöjda med Joshua Dufus, men han har inte varit så etablerad, men han ska bli det. Han har spelat på 7,0 i betyg ungefär, det är ju rätt bra faktiskt.
Men nu har jag hittat en position för honom som passar väldigt bra. Och det här, alltså det är så sjukt. Kolla den här starten på säsongen. Alltså det är helt stört. Efter halva säsongen hade vi vunnit 2 matcher och 3 kryss. Ja, det är helt otroligt. Och vi låg ju tok sist. Och att vi lyckades vända det på slutet. Alltså, kolla här. Vi förlorade 3 matcher sista halvan. Alltså, makalös insats. Jag hittade den här 4-4-2-formationen så jag kommer fortsätta spela. Och det är det som gör att jag tror vi kommer kunna vara slagkraftigare nästa år. Kanske sikta på en 8:e placering. Kan jag göra det? Är jag för optimistisk? Jag måste vara optimistisk. Stunder att minnas. Största segern, 4-0 mot Häcken. Att våra största seger är mot Häcken är bara helt sjukt. Match att minnas. Första allsvenska matchen mot AIK. Säsongens mål ska vi givetvis kolla på. Det är en 4-1 förlust mot Hammarby. Men vi ska givetvis kika på Islands mål här. Här ska det vara. Jannik Pandor börjar med bollen efter ett avslut från Hammarby-spelaren. Upp till en Kanel, missar bollen. Djere, Kanel. Vad gör han då? Kommer inte ens ihåg. Island, ja, det är cykelspark mer eller mindre. Ja, det är säsongens mål. Ja. Så där, men ja. Nej, hoppar jag bort därifrån nu. Ja, oavsett vad. Nej, här är vi. Ekonomin hyfsat bra ut. TV-intäkterna hyfsat okej. Det behöver vi inte gå igenom. Uppställningen ser ut så här. Gabliondo och Royo har gjort oss av med. Tyvärr, men that's life. Sådär, det var säsong 9, hörni. Stort tack för all kärlek och alla fina kommentarer, alla gilla markeringar, alla visningar på de här videorna. Det är så fruktansvärt roligt och nu kan det bli bra. Jag har så jäkla bra känsla inför 10:e säsongen. Och jag hoppas att det ska kunna bli bättre. Etablerat lag i Allsvenskan. Wow. Wow, säger jag bara. Och den här serien har gått så bra. Och det är så jäkla roligt att spela in den. Jag funderar på att göra ett Arsenal-avsnitt här nu. Emellan säsong 9 och 10. Men säsong 10 är bara ett hörnet. Ni kommer inte behöva vänta alls länge. Nu är jag ju ännu mer taggad efter vi har hittat en så fin taktik. Men jag ska inte prata mer. Gilla den här videon. 150 likes, som jag sa. Skämt åsido, gilla markera videon, lämna en kommentar, skriv vad som helst. Det är så kul att se när ni kommenterar och interagerar med er. Så ses vi i antingen ett Arsenal-avsnitt eller i säsong 10. Ha det gott så länge, så hörs vi. Tjena.